We no frighten for nobody, but we respect everybody, and we better than everybody. Hey. Hey. Hello. Vilka är ni? New Generation Crew. Coolt. Ni är ett ganska stort crew, va? Ja, vi saknar en. Ni saknar några? En? En. Och då blir ni totalt? Tio. Coolt. Är det trångt på scenen då när man är så många och dansar? Oh ja. Ja, fast vi tycker det är mysigt. Ja, klart det är mysigt. Var är ni ifrån? Katrineholm. All right. Och nu är ni här, Karlstad. Det är Riksfestivalen. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Yeah. Nervöst. Spännande. Taggad. Vi taggar. Yeah. Ja, kul. Hur har ni taggat på det här? Oh, vi gjorde en helt ny koreografi på två veckor. Ja. Vi vann distrikt. Wow. Vi har taggat. Tränat. Ja. Wow. Vad kul. Jaha, och ni har dansat runt omkring i Örebro, Värmland? Nej. Nyköping. Nyköping. Eskilstuna. Just det. Ja, och geografi. Det är lugnt, vi trodde också vi hade varit i Örebro. Okej. Okej, vad har ni lärt er under turnéstoppen? Oj. Hard work pays off. Ja. Och att ha kul på scenen. Okay. Ja. Att släppa nervositeten lite grann och köra. Är det från feedbacken som ni har fått, fått det här med att visa att man har roligt? Från feedbacken har vi nog kanske fått lite mer på hur vi ska framföra budskapet tidigare. Okay. Just det har vi jobbat på och gjort ett helt nytt nummer till det här då. Mm. Men sen har vi kollat på videos och liksom så själva att liksom, vi borde fixa det här och vi Okej, cool. Sen har ju vi fått feedback att vi har bra energi och roligt, så där tror jag vi kommer leverera. Grymt. Hopefully. Det blir show. Jaha, om det finns några andra där runt Eskilstuna och Nyköping och Katrineholm som funderar på kanske ska vara med i Danskarusellen, jag gillar att dansa. Vad skulle ni säga till den? Vad skulle ni berätta om Danskarusellen? Kör, go for it! Don't miss the chance! Yes. Ja, det är ett fantastiskt tillfälle till att visa upp sig men också utvecklas som dansare. Mm. Grymt! Jag får önska lycka till! Tack så mycket! Hey. Så, tack. Fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you.